Ja, vi ska fortsätta här nu då med nollställen och våra andregradsfunktioner. Nu ser vi att nu har vi tre kurvor inritade här. Och samtliga de här tre har ju samma nollställen. Och jag tänkte att vi ska börja med att vi tar den här i mitten. Den har då att y är lika med x plus 2 gånger x minus 3. Det här är då skrivet i faktorform. Och det intressanta är ju då att den här, den motsvarar som nollstället minus 2 där borta. Och den här motsvaras av nollstället 3 där. Om man tänker nollställe, det innebär ju att om vi sätter in en minus 2 där, plus 2, det är 0. 0 gånger vad som än står i den här parentesen blir 0. Eller om vi sätter in 3 där, då får vi 3 minus 3, det är 0. Då får vi 0 gånger något som står i den parentesen, vilket är 0. Och du frågar, men hur kan alla de här tre ha samma nollställen? Den första är alltså skriven i faktorform. Vill vi ska vi kunna skriva den i utvecklad form, precis som i förra exemplet. Och då får vi då x kvadrat minus x minus 6. Det är den utvecklade formen av samma. När vi tittar på nästa kurva, den här som är lite mindre brant, så visar det sig att den är samma sak nästan som den förra. Skriver vi den i faktorform så får vi följande. 0,5 gånger x plus 2 gånger x minus 3. Och här ser vi då att vårt nollställe där, minus 2, och vårt nollställe där är 3. Alltså den här blir 0 om x är 3, den här blir 0 om x är 2. Så har vi i faktorform, då ser vi nollställena. Det är bara att byta tecken på de här så får vi rätt. Och skulle man på något sätt skriva ut den här då i utvecklad form så skulle det bli 0,5x2 minus 0,5x minus 3. Och den sista då, den är ju y är lika med, och då ser vi att den är mycket brantare, och det innebär att då har vi gånger 2 här framför i just det här exemplet. Så att när vi ändrar den här faktorn som vi har multiplicerat vår ursprungsfunktion till, så blir den mindre brant om det här är mindre än 1. Den blir större lutning på, alltså brantare, om det vi har multiplicerat med är större än 1. Och samma sak här. X1 är fortfarande minus 2. Den där är 0 om det är minus 2. Och x2 är lika med 3. Det vill säga den där är 0 om x är 3. Så alltså, vi kan ha samma nollställen på flera kurvor. Och det syns i faktorform tydligast att då har vi samma parenteser i alla tre. Det som har ändrat om det är den här faktorn vi har multiplicerat med. Och sen upptäcker vi dessutom en annan intressant sak. Det är ju att skärningen med y-axeln ändras ju också. Och om vi skriver ut den sista då här så blir det 2x2 minus 2x minus 12. Så 6 är överensstämmer med den, 3 med den, 12 med den. Alltså faktorform och i utvecklad form.